Då ska vi prova på att begränsa sökningen till vissa specifika URL-adresser. Vi börjar med att skriva Tower Bridge, Site och kolon. Och nu ska vi testa med att begränsa det till COUK, det vill säga kommersiella webbsidor. Och här ser vi att alla resultat innehåller COUK i webbadressen. Om vi sätter ett minustecken framför site så begränsar vi det så att vi kommer inte att se en enda brittisk kommersiell sida bland sökresultaten.